Nej, men hej på er. Det är väl dags för en vlogg igen. Det var länge sedan sist. Jag fastän inte vlogga på typ 3 veckor nu. Sist då tog jag en busstur till Hofors. Oj. Jag håller på att ta på mig skorna här och ska gå ut och promenera lite. Inte ta på mig jackan nu. Måste jag lägga ner telefon. Så där gör vi då så. Ska vi se här på mig jackan. Så där ja. Ut genom dörren. Så ja. Nu ska jag ta och gå iväg och hämta lite saker som jag glömde tidigare idag. Jag har haft bilen några dagar. Lånade en bil och ja, när jag skulle lämna tillbaka den jäkla bilen då glömde jag att plocka med mig ett gäng snusdoser som låg fram på bilen. Mm. Vad hände då? Jo, Johan får ta en promenad. Så enkelt är det. Vad har hänt annars då? Det har inte hänt så jäkla mycket. Vi håller på att lira med Platina. Det här igen då. Var vi i Sandviken och spelade på The Church. Det blev filmat. Riktigt trevligt litet gig. Vi körde akustiskt. För en gångs skull. Länge sedan vi gjorde det sist. I fredags. Etage i Uppsala. Också ganska länge sedan vi var på Etage och lirade sist. Men... alltid trevligt. Med Platina gig. Jag kan säga så här också. Jag körde ett litet mörkertest med min kamera ikväll här. Och ja, jag är faktiskt förvånad över kvaliteten. Det är rätt så bra bild fast jag börjar skymma här i Storvik. Inte så där jätteljus direkt, men ändå så ja. Rätt så bra bild. Titta. Här har ni gamla brandstation i Solvik. Tidigare idag så tog vi en tur ut till Gästrike Hammarby och hälsade på Henrik och Harry. Det var ett tag sedan de fick vara med i vloggen så här kommer ett litet klipp. Titta på YouTube. Nej. Ett hus. Lägg tillbaka den. Den ska vi inte ha nu, Harry. Jag kan mäta pappa Johan. Pappa Johan behöver vi inte mäta. Han vet hur lång han är. Kan jag mäta dig? Nej. Börja den, Harry. Ett inte långt, men kort klipp ifrån Gästrike Hammarby. Det är lite halvjobbigt så där att promenera i Storvik när man kommer upp på de här högre höjderna. Det är ganska kallt också. Fan, början av oktober och... Nej, det är inte... Inte varmt. Det är det absolut inte. Jag skulle ju inte gå ut frivilligt direkt. Ja, det har jag väl i princip gjort, men... Ja, helt frivilligt är det ju inte.
glömma snusdosan i en bil. Det är sånt man gör. Och, ja, snus måste man ju ha, eller hur? Ja, det är inte alla som måste ha snus, men jag blir helt jävla tokig om jag inte har någon. Så är det.